ställa upp det, kanske rulla ut mattan, ställa upp lite terräng och sånt så här. Ja, nej, men det här var jävligt mysigt. Ses imorgon. Springa in på Bayer. Det där går ut om vi kan få upp ett bord och sen börja flytta gång till andra väl. Ja, precis. Går det bra?